kommer han, kvällens storsäljare, Konrad Ruko! Nu är den äntligen här, domstolen som behandlar alla lika. Du måste hjälpa mig för jag har blivit våldtagen. Var du full? Ja, lite full var jag. Ja, då får du skylla dig själv. Vad hade du på dig? En skjorta och jeans hade jag. Du hade urringad skjorta och tajta jeans. Det är som att be om det. Vem gick du hem med? Det var 3 tjejer. Du var full, hade urringad skjorta och tajta jeans och gick hem med 3 kvinnor. Ja. Då får du skylla dig själv. Slampa! Just det! Är det okej, Gulle?